Hejsan, Andreas Granqvist här. Men alltså, du kan inte bara skratta mitt. Alltså, du är fan är man inte okej. Alltså. Ja, nu kör vi. Mm. Hejsan, Andreas Granqvist här. Sebastian Larsson här. Och nu ska vi svara på era frågor. Det känns fantastiskt för egen del att komma tillbaka till landslaget igen. Och se fram emot att följa grabbarna nu i VM-kvalet. Och sikta såklart med att vara tillbaka till EM och göra ett bra mästerskap och avsluta landslagskarriären med en fantastiskt resultat. Ja. Vad sa du om det? Ja, jo. Att det känns fantastiskt att du är tillbaka vet jag inte. Men annars känns det bra. Jo, skämt åsido, såklart att ha granen här igen och se fram emot matcherna. Ja, det är ju utan tvekan jag. Han är inte så smart. Så det hade jag löst. Nej. Har vi spelat schack nu eller har vi inte, va? Nej, jag tror inte det. Spelar pingis mycket och det hade ganska jämnt. Okej. Okay. Ja, jag får vara lite ödmjuk. Ja, bra. Tack. Klart att om vi ska vara lite seriösa. En oerhörd stolthet, självklart. Jag menar, vi har ju följt åt, och du var med lite innan mig i landslaget, och sen har vi följt åt hela vägen. Och det är en fantastisk ära varje gång och en stolthet. Speciellt såklart när det är publik på hemmamatchen, men ändå känner man den stoltheten. Jag kan bara instämma, det är klart att det är det finaste uppdraget man kan ha för att spela för sitt land. Och alltid en ära att få komma hit och alltid en ära att få spela landskamp. Och så ser verkligen fram emot och ta på mig den gula tröjan igen. Det är bra, tycker jag. Eller? Ja, läget är jättebra. Så det är som sagt ett glatt gäng och teamet runt omkring, ledarteamet och spelarna, hela gänget är fantastiskt roligt. Fast vi får inte lämna hotellet heller nu, så det blir en bubbla där man ser varandra hela tiden. Så det är roligt. Ja, ett av de tydligaste för mig är i varje fall Italien borta. Allt vad det betydde. Självklart ett VM efter det, men just den stunden med, som vi pratade om, de man har kamperat ihop med länge och alla andra för den delen också, det var speciellt. Ja, och det var ju sista chansen för oss två i alla fall för att spela ett VM, så det var fantastiskt. Och allt upp till den matchen, nervositeten och ingången till den matchen var sjukt jobbig, men det var fantastiskt efteråt och något man alltid kommer att ta med sig. Sen var ju VM också helt grymt såklart, men jag sa också faktiskt playoff-matcherna mot Italien. Ingen aning. Hoppas jag aldrig behöver springa. Nej, mig, faktiskt. Jag instämmer. Det var länge sedan. Och det är inte roligt heller. Topp tre. Fyrmansvis, Tribello. Jag spelar med Plump ibland, va? Ja, Plump har väl i det också. Stämmer. För egen del tycker jag det är extremt svårt på att spela matcher utan publik. Det blir ju inte samma inramning, samma tryck utifrån, men man får gå in i sig själv och i bubblan i laget och ge varandra energi och ge varandra kraft. Men jag tycker det är väldigt svårt och väldigt speciellt, men det är bara att gilla läget och göra det bästa. Nej, det är frugan och barnen kallar man inte det, men polare och vänner och så kallar man granen. Men ofta är det Andreas från familjen. Ska han svara på den själv eller? Säg vad du tycker nu. Ja, den är helt okej faktiskt. Jag måste ge han. Framförallt första musikkarriär var jag extremt nervös. För det betydde så mycket och vi hade missat en chans. Och framförallt i första halvlek. Och jag vet hur viktigt det är att vinna första matchen i ett mästerskap. Så den var ganska nervös. Andra matchen mot Mexiko var det lite mindre. Vi ledde matchen och vi hade haft en riktigt bra första halvlek. Och så där. Men det är alltid lite nervös när man slår straff, men det gick bra de här gångerna. Supersnygg! Ja, den var jättefin faktiskt. En av de bättre bortatröjorna, så det känns kul att få ha den. Det bästa är att du får göra det. Man får som yrke en största hobby, liksom. Det man alltid har tyckt varit roligast. Och få göra det dagligen är ju fantastiskt kul. Det sämsta, nej, men det är väl att du får göra vissa uppoffringar, och jag säger inte det i den mest negativa tonen, men det är klart att du inte alltid kan vara med på andra saker som man ibland kan vara sugen på, och det blir en hel del tid borta från familj och vänner, så att om man ska hitta något negativt så är det väl det. Ja, jag har inte så mycket tillägg, utan jag instämmer på det mesta han sa. På det mesta? Det var lite som du hade fel, men jag tänkte att jag inte tar det här med.
den är kanonbra faktiskt, måste jag säga. Det känns som något som vi har byggt upp under en längre tid. Så lite som du var inne på tidigare, det är otroligt kul att komma till samlingarna och träffa alla. Och vi har fantastiskt kul tillsammans, så det är väldigt viktigt också. Ja, absolut. Det är väl som vi har sagt i ett flertal intervjuer att den sammanhållning vi har nu har ju också gjort att vi har nått de framgångar vi har haft. Och varje kille som kommer in ny som gammal kommer in i gruppen på ett fantastiskt sätt och bidrar jättemycket. Så det är en grym stämning här i landslaget och fantastiskt skoj att träffa alla. Ja, men det är det. Det krävs mycket. Sen behöver du lite tur på vägen och göra rätt matcher vid rätt tillfälle. Så det är ingen enkel resa att bli fotbollsproffs och börja alltså, i Allsvenskan och sen ta sig ut i Europa. Utan det krävs enormt mycket jobb, men också lite tur på vägen. För min del så var det väl egentligen de första av 94-gänget, landslaget, med det första mästerskapet man kom ihåg. Och deras framgångar, sen den stora för mig var David Beckham med hans frisparkar och inlägg och allt som han stod för som inspirerade mig när jag var mindre. Jag har faktiskt inte haft någon så enskild spel, utan jag har försökt ta av många olika. I och med att jag spelat mittback sedan jag var 14-15 eller någonting, så jag har tittat på de många mittbackar under uppväxten så att säga och tatt och lärt mig av de flesta, tycker jag. Så jag har väl ingen så att man kan sticka ut enskild spelare, utan många mittbackar som jag har tittat på.